Jag tror det var president Nixon som vid månlandningen 69, när Armstrong satte sin fot på månen, så lär han ha uttryckt att det här var den största dagen sedan världens skapelse. Han var så exalterad. Och då lär Billy Graham, som är en världskänd predikant, har uttryckt lite så här subtilt att visst, Nixon, är en stor dag, men att det skulle vara världens största dag sedan skapelsen, det är nog ta i lite, Mr. President. Och så sa Billy Graham att en av de största dagarna, det måste väl ändå vara Jesu födelse, presidenten. Och det höll han väl med om, Nixon, men han var väldigt exalterad. Det är ju så att vi har ju alla stora dagar som man kan bli lite exalterad över. Du har såna, jag har såna. Dagar när man gifter sig, när man får barn, när kanske smärtsamma dagar man minns, när man har drabbats av sorg eller till och med död. Men är det någon, jag tror nog att Billy Graham ändå hade lite rätt. För är det någon dag, eller någon natt kanske man till och med ska säga, i vår tidräkning, i västvärlden, som har kanske varit viktigare än alla andra dagar, då är det ju faktiskt den dagen som kommer om ett par dagar. Det är ju fjärde advent idag och snart är det julafton. Och den natten är ju så viktig så att vi till och med skiljer på tidräkningen före och efter det som händer på onsdag. Så avgörande i historien är den dagen. Och Lukas, jag ska läsa, berättar ju precis om vad som händer på den här dagen som skiljer tidräkningen i ett före och ett efter. Då skriver han så här i Lukas andra kapitel. Att vid den tiden så utfärdade kejsar Augustus en förordning om att hela världen skulle skattskrivas. Det var den första skattskrivningen och den hölls när Quirinius var ståthållare i Syrien. Alla gick då för att skattskriva sig, var och en till sin stad. Och Josef, som genom sin härkomst hörde till Davids hus, begav sig från Nasaret i Galileen upp till Judén, till Davids stad Betlehem, för att skattskriva sig tillsammans med Maria, sin trolovade, som väntade sitt barn. Medan de befann sig där var tiden inne för henne att föda, och hon födde sin son, den förstfödde. Hon lindade honom och lade honom i en krubba, eftersom det inte fanns plats för dem inne i härbärget. Bakgrunden till den här berättelsen är ju att i Israel, bland det judiska folket som tror på Gud, så finns det en enorm längtan efter att det ska komma en frälsare, en messias. Profeterna har 700, 800, 900 år innan detta skrivs, har de profeterat att det ska komma någon som ska återupprätta Israel. Israel var, kan man säga, är det lite som för er som håller typ på Arsenal eller något sånt där. Man har ett storlag som en gång var fantastiskt, men så har det på senare tid blivit lite sämre. Och många av de som bodde i Israel, de hade liksom minne av en nation som var fantastiskt stor. Man minns kungar som David som besegrade Goliat och alla fiender. Men nu var det annorlunda i Israel. Man var ockuperade, landet var mindre, det var liksom fiende på alla håll. Och man längtade intensivt efter någon som skulle på något sätt bara styra upp allting. Och så kommer då den här frälsaren, den här messias som man har så länge längtat efter. Och man kan tänka att man skulle vara så exalterad, men så berättar ju då Lukas om hur den här frälsaren kommer. Och huvudpersonerna i den här berättelsen, den är ju egentligen två nobodies kanske att ta i, men det är två helt okända tonåringar. Josef och Maria. Från Nasaret i norra, man får nog tänka att det är ungefär som vårt Åmål eller
Hillerstorp eller något. Du vet, sådana plats man har hört om men som man inte lägger så mycket märke till. Ursäkta ni som är därifrån, men typ en sån plats. Så det är två nobodies från en plats man inte har någon koll på som befinner sig i Betlehem. Typ Marie Fred. Och när de är där får göra någonting så vardagligt kan man tycka som att registrera sig för att få betala skatt. Då föds den här frälsaren. Och den här som man har väntat på i så många år, under så intensiv tid, så inser man att när det väl händer, om man läser berättelsen, så går det nästan helt obemärkt förbi. Visst, det är några herdar ute på en äng som får se några änglar. Och det kommer stjärntydare från ett annat land till Maria och Josef när de har fött barnet. Men det är i princip allt. Ingen av de stora på den tiden, alltså de som räknades, inga av överste prästerna i templet, ingen av de judiska ledarna kommer få besöka Jesusbarnet. De som hade längtat mest efter det här, de kommer inte, de märker inte ens att det händer. Det bildas liksom ingen rörelse kring Jesus. Det kommer inte en massa folk. Och sen står det att Josef och Maria flyr till Egypten, hamnar till slut i Nasaret igen. Och då är det liksom ingen välkomstkommitté där. Ni vet, välkommen vår frälsare, ha det så bra i vår by. Det är inget sånt överhuvudtaget. Det går de flesta helt obemärkt förbi. Och ändå så tror ju vi, och evangeliet säger att i det här Jesusbarnet så ryms Gud själv. Alltså anledningen till att vi firar jul på onsdag, det är ju inte för att vi gillar att fira födelsedagar i största allmänhet. Du vet, fira mormor, farmor och sen den här Jesus Kristus också. Utan det är ju för att vi tror att i det här Jesusbarnet, det är samma barn som på långfredagen hängs upp på ett kors och försonar hela mänskligheten. Dig och mig med Gud själv. Vi tror att det är samma barn som uppstår på söndagen den här veckodagen. Och är anledningen till att vi tillsammans med hundratals miljoner över hela världen varje söndag uttrycker vår tro på den här Jesus Kristus. Samma barn som de flesta knappt lägger märke till när han föds. Och då inser man ju att, jag vet inte hur det är med dig, men de flesta av oss, vi gillar ju, ni vet, det här exceptionella. Fyrverkerier, storslagna, det ska kännas, det ska märkas, det ska höras. Men när något av det största som har hänt världshistorien händer, då är det nästan svårt för folk att uppfatta det. Vad säger det till dig och mig? Ja, men jag tror att när man läser den här berättelsen så säger det till dig och mig. Att när Jesus själv kommer, då gör han det oftast, är min erfarenhet. Och det är ju precis det som den här berättelsen säger. Under så enkla förhållanden, under något så vardagligt som i en by som man knappt vet om, några nobodies till tonårsföräldrar som ingen riktigt har koll på, så att det nästan inte alltid går att lägga märke till det. Alltså om du skulle leta efter Jesus, var hittar man Jesus? Ja, men enligt den här berättelsen så hittar du dig det mest vardagliga. Oftast är det mest enkla. Vad betyder det? Ja, men där du befinner dig i ditt liv. Det som du kanske tänker, det här är så vardagligt. Det är så Svensson. På dagarna så ägnar jag min tid åt att skjutsa och hämta barn. Jag håller på med tvättkorgar. Jag försöker hålla ihop mitt äktenskap. Jag har konflikter på jobbet. I allt det som är din vardag. Bibeln säger att det är där som Jesus kommer. Till de som tar emot honom. Och till vem kommer Jesus? Ja, men de trodde ju att han skulle komma till överste prästerna,
till profeterna. Men vem kommer han till om han kommer till två nobodies från Åmål typ? Vad säger det till dig och mig? Ja, men det Jesus gör, det är att han kommer mitt i det vanliga. Och vem kommer han till? Om han kommer precis till de vanliga. Om du ibland tänker så här, det är inget speciellt med mig. Jag är en vanlig människa, jag sticker inte ut på något sätt. Det är precis till dig Jesus kommer. Det är det som julens evangelium säger. Han kommer i det vanliga. Det är nästan svårt för folk att uppfatta det. Och han kommer till de vanliga. Jag träffade en kvinna som berättade om när hon hamnade i typ Sörens ålder, 50-årsåldern någonstans, så hamnade hon i någon slags medelålderskris, en livskris. Och så berättade hon att fram till dess i sitt liv så hade det varit rätt spännande, tyckte hon. Du vet, man hade varit tonåring, man hade utbildat sig, hon hade fått jobb, hon hade gift sig, hon hade fått barn. Och så var det bara massa nytt. Man lärde känna nya människor, man skaffade hus och allt det. Men sen när hon hamnade någonstans i 50-årsåldern så kände hon bara, nu är det inte längre nytt. Nu är det egentligen bara samma. Samma man, samma barn, samma utbildning. Det var liksom måndag hela veckan, tyckte hon. Och det hade lett fram till någon slags tristess och livsleda i hennes liv. Och så berättade hon var troende, kallade sig kristen, hon gick till en kyrka. Och så berättade hon, det var precis samma sak med tron. Det var samma kyrka, samma pastor som höll i princip samma predikan, samma människor, samma sånger. Och hon kände bara, livet går bara på repeat. Och så tänkte hon så här, jag måste göra något drastiskt. Du vet, jag måste antingen få byta man, byta jobb, jag måste bara göra någonting. Men så började hon be till Gud. Hon bad till Gud, Gud gör någonting i mitt liv. Någonting måste liksom förändras. Det här går inte längre. Och så berättade hon hur hon på kvällarna väldigt, väldigt enkelt när hon la sig i sängen så bad hon till en Gud som hon inte ens visste om hon trodde på. För det var så länge sedan hon hade känt något, upplevt något. Men så bad hon, om du finns Gud, så mitt i mitt liv, bara gör en skillnad. Jag orkar inte mer. Och så berättade hon att när hon hade bett den bönen ett par månader, så en kväll i hennes sovrum, så känner hon hur rummet fylls av en närvaro. Och hon inser bara, Gud själv är i mitt sovrum. Och hon blir så exalterad som kollar på sin man och så tänker hon, nu måste han, och så ligger han och snarkar vid sidan av. Men så inser hon att det här är Gud. Och så berättar hon hur hon fylls inifrån av en närvaro. Och så börjar hon tala det vi i kyrkan kallar för tungor. Alltså hon blir andedöpt i sitt sovrum den här natten. Fylld av anden, fylld av Guds närvaro. Och så berättade hon att från den natten så var allt annorlunda i hennes liv. Det var liksom samma man dagen efter när hon vaknade. Samma barn, samma jobb, det var samma kyrka, samma pastor. Allt var samma på utsidan, men inuti hennes liv hade någonting totalt förändrats när Jesus kom. Och det, den här berättelsen om den här kvinnan säger, och det som julevangeliet säger, det är samma sak. Du och jag, i alla fall jag, vill leta så ofta efter det exceptionella. Du vet, det ska vara eldskrift på väggen, man ska åka iväg någonstans, man ska uppleva så mycket. Men det de här berättelserna säger, det är ju att när Jesus kommer, då kommer han oftast i det som är ditt vanliga liv. Där du befinner dig just nu. Jag tror det är C.S. Lewis som har sagt att Gud, han kommer inte där du önskar, utan där du befinner dig. Där du befinner dig just nu, det är där Jesus vill komma till dig.
Han kommer i det vanliga och han kommer till de vanliga. Han kommer till Josef, Maria, den här Eva, och han vill komma till dig. Precis innan den här berättelsen så berättar ju Lukas, bara några verser innan, om du läser din bibel hemma, så berättar han om när Maria får beskedet att hon, den här tonårstjejen, ska bli gudaföderskan. Föda Gud själv till jorden. Då berättas det hur en ängel kommer där hon befinner sig. Fyller hela rummet med ljus. Och så säger den här ängeln till henne: Maria, helig ande ska komma över dig. Och du ska få kraft och du ska få föda den högste son. En ny David. Och när det här hände så svarar ju Maria, som jag tror jag också hade svarat: låt det ske som du har sagt, Gud. Låt det här hända. Det är helt fantastiskt. Det är liksom ett once in a lifetime moment för Maria. Det är klart man bara säger fantastiskt. Låt det hända. Men sen så kommer ju den här berättelsen bara några månader senare. Och då inser man att det här mötet med ängeln, när hon får veta vad som ska hända, det är typ höjdpunkten. För sen går det sakta men säkert utför. För sen måste hon sätta sig på en åsnas höggravid. Tänk dig, det är svårt att kanske tänka sig, men du som har varit gravid kanske kan tänka dig att sätta sig höggravid på en åsna. Rida dagar för att komma till Betlehem. Och när hon kommer till Betlehem så finns det inte ens plats på ett hotell. Och det står ju inte i texten, men hade jag varit Maria hade man ju tänkt att Gud, om du hade planerat dig i 1000 år, då kunde du ha bokat ett rum åtminstone. Någonting borde ju varit mer förberett, ordnat. Tänk dig själv att du har fått veta att du ska föda en ny kung David, och så ligger du på ett skitigt jordgolv jämte en get. Det står ju inte, men hon måste ju ändå tänkt: Gud, var det här verkligen du menade när du sa den högste son, en ny David? Ska han födas på ett jordgolv? Och sen när barnet väl är fött, då tvingas hon direkt ta sin lilla familj, fly som flykting till Egypten. Och hon måste väl ändå tänkt att hur ska den där rackan kung Herodes kunna sätta hela Guds plan på spel? Och så kommer de sen återigen till Nasaret, och då är det precis som att allt bara fortsätter som vanligt. Och jag tänker bara, du vet, om du hade fått det beskedet som Maria får och sen möter du den verkligheten som hon gör, det måste ju ändå ställt väldigt mycket på spel för henne. Och så inser jag bara att när Gud kommer med någonting in i våra liv så är det inte alltid som det blir som vi har tänkt oss. Maria tror jag hade målat ut en bild av att det skulle bli på ett helt annat sätt. Nu skulle hon föda den nya kungen, Messias. Hon hade säkert gjort planer, målat upp det, hur allt skulle hända. Och så blir det, tror jag, nästan tvärtom. Och det är ju så vi funkar som människor. Man ser något, man hör något och sen bara spinner fantasin iväg. Du vet, jag vet inte hur det är med dig, men man kan ju sitta på Hemnet och kolla på lägenheter. Och så ser man någon kakelugn och så tänker man, men där ska jag dricka mitt kvällste och jag ska sitta med böckerna och någon pläd. Och sen ser man att det kostar 10 miljoner och så inser man att det är kört. Men man målar liksom upp de här bilderna i huvudet. Precis så gör ju vi människor. Men hörde hon fel, Maria? Missuppfattade hon ängeln? Nej, vi vet ju att det var Gud själv, den högste son, som föddes på det stallgolvet. Och inte förrän 30 år senare, tror jag, när Jesus dör och uppstår, så inser hon ju på något sätt att det var precis det här som ängeln menade. Jag tror att du kanske, jag bara tror att några här inne har hört Gud tala in i ditt liv. Och sen har det inte riktigt blivit som du tänkte dig.
Och vi gör så lätt att vi målar in Gud i en låda och så tänker vi att om Gud handlar i mitt liv, om Gud gör någonting, då är det på det här sättet han ska göra det. Det ska vara friktionsfritt. Det ska vara utan strid, det ska vara utan friktion, det ska gå smidigt och lätt. Det ska vara lovsång och fantastiskt, då är Gud inblandad i mitt liv. Men så fort vi möter motstånd, när våra planer ibland grusas, då tänker man, men nu är nog Gud någon annanstans. Men det den här berättelsen säger om den första julnatten, det är ju att när Gud själv föds in, då är det både änglasång och skitigt jordgolv. Då är det både vise män och flykt till Egypten på samma gång. Jag skulle bara vilja uppmuntra dig, om du har hört Gud tala in i ditt liv och du tänker, ja, men nu är det out of the box. Jag ser inte riktigt vad han menade, jag ser inte den större bilden. Håll ut. Vad är tro? Ja, men när man läser om Maria så inser man att tro enligt kristen tro, det är att ha den ena foten i verkligheten. Maria kan ju inte förneka. Hon har hört ängeln tala att hon ska föda den här messias till jorden. Och samtidigt så befinner hon sig i ett stall. Och hon kan ju inte förneka det. Hon ser ju stallet. Hon hör ju jättarna. Hon måste fly till Egypten. Och samtidigt så står det att hon inte överger barnet. Hon håller fast vid vad Gud har sagt genom ängeln. Och precis så är det i ditt och mitt liv också. Att vara en kristen, att tro att Gud genom Jesus har kommit till mig, mina vanliga omständigheter, jag som är en vanlig person, det är att stå med ena foten i verkligheten. Man ska inte säga att allt är bra om det inte är det. Man ska inte säga som kristen att man är frisk om man är sjuk. Det där är liksom bara så fel. Man ska säga, så här är mitt liv. De här utmaningarna har jag, de här omständigheterna lever jag. Men samtidigt ska man också stå med ena foten i Guds verklighet. När man läser Bibeln och ser löften där Gud lovar evig närvaro till dig, evig kärlek, ständigt hopp. Ja, men då gäller det mig. Jag ser det inte just nu. Det är stall och det är skit och jag måste fly. Ja, men Gud är trofast mot mig. Att vara kristen, det är att stå med ena foten i verkligheten och samtidigt med den andra foten säga, jag litar på dig Gud. Jag litar på att det du sa i mitt liv för 10 år sedan, 5 år sedan, 5 dagar sedan, det är sant. Oavsett om jag ser det, oavsett om jag får in det i min låda eller inte, jag litar på dig. Och det är för att Maria håller ut som hon sen 30 år senare får möta en uppstånden Jesus Kristus som har försonat hela världen med Gud. Vi ska strax få lyssna till en sång och sen ska jag återkomma med en inbjudan. Men jag skulle bara enkelt vilja säga att vad den här julen handlar om, det handlar om att när Jesus kommer till jorden så kommer han mitt i det vanliga, mitt i det enkla, så enkelt så att det nästan går de flesta förbi. Jag tror att Jesus själv vill komma till dig och mitt i det du befinner dig. Jag vet inte hur ditt liv ser ut med livspussel, kanske lever du ett liv i ångest, oro, sjukdom. Det är precis dit Jesus vill komma. Om du har tänkt så här, Jesus han kommer till alla andra men han kommer inte till mig. Jag tror att Jesus kommer precis till dig. Vi är rätt lika alla vi som är här. Vi är rätt vanliga. Och det är till dig han vill komma. Och när han kommer, hur ska man agera då? Jo, men man ska stå med ena foten i verkligheten. Det här är mitt liv, det här är mina utmaningar. Men jag tror samtidigt att med Jesu ord i mitt liv, med Jesu närvaro i mitt liv, så är allt det han säger sant. Varsågoda.
Mary, did you know that your baby boy would save our sons and daughters? Did you know that your baby boy has come to make you new? This child that you delivered will soon deliver you. Mary, did you know that your baby boy will give sight to a blind man? Mary, did you know that your baby boy will calm the storm with his hand? Did you know that your baby boy has walked where angels trod? Vi ska strax gå in i avslutningen av vår gudstjänst. Vi kan väl göra så att vi ställer oss upp tillsammans. Det berättas vid ett tillfälle om att när Jesus precis har börjat sin offentliga gärning, när det här barnet har växt upp, så möter han människor, så börjar han kalla dem. Och några följer efter, Petrus, Andreas och sådär. Och så står de en kille som heter Natanael. Och när han möter Jesus, då säger han: ja, men kan det här vara Messias? Han är ju från Nasaret. Alltså en vanlig plats, en vanlig stad. Kan det vara något speciellt med den här personen? En helt vanlig, sund reaktion. Är det något speciellt med Jesus? Men så står det att Natanael omvände sig och började följa efter Jesus. Och vad är det som händer? Ja, men det är inte så att Natanael får se ett stort ljussken eller får vara med om ett fantastiskt mirakel. Det som händer är att Jesus säger till honom: jag såg dig, Natanael, när du tidigare satt under ett fikonträd. Och då inser Natanael: okej, när jag den här vanliga dagen satt under ett vanligt träd, då såg Jesus mig. Jag skulle bara vilja säga till någon av er här inne: du kanske har väntat på ett ljussken. Du har tänkt: om Gud finns, ska han överbevisa mig om sin existens. Jag har så svårt att reda ut om det är Jesus eller inte. Jag skulle bara vilja säga till dig att Jesus själv har sett dig där du sitter. Precis som han såg Natanael, så ser han dig. Jag önskar så att jag skulle få vara en röst från Gud in i ditt liv. Han ser dig, han har sett dina vanliga omständigheter, han ser ditt vanliga liv. Och det är precis till dig han vill komma.
Och sen önskar jag också att jag till dig som känner att ja, men det blev inte som du tänkte. Du hörde ett tilltal, du såg någonting framför dig. Men det har liksom inte blivit. Jag önskar bara att jag skulle få tala tro in i ditt liv. Det tog 30 år för Maria att få se det uppfyllt. Det kanske inte tar 30 år för dig. Men det kan ta lite tid. Och det blir inte säkert så som du har tänkt dig. Men Gud är trofast. Också mot dig. Vi ska strax sjunga på sången. Jag skulle bara vilja göra en enkel inbjudan idag innan vi går vidare. Vi kan väl göra så att vi bara böjer våra huvuden av respekt för varann. Och om du är här som inte kallar dig kristen, men som känner att om den här fjärde advent, då skulle jag vilja att Jesus kom till mig. Att Jesus kom in i mitt liv. Då skulle jag vilja be för dig. Då kan du bara just nu bara lyfta din hand rakt upp. Det spelar ingen roll hur mycket kaos det är, hur vanligt det känns, hur vanlig du känner dig. Jesus vill komma till dig. Bara lyft din hand som ett tecken. Jesus, kom in i mitt liv. Här är jag. Gud välsigne dig. Är det någon mer som bara Jesus kom till mig, så bara lyft din hand. Jag skulle vilja göra en inbjudan till, och det är till dig som inte har sett det som Gud har sagt i ditt liv ännu. Du står med ena foten i verkligheten och det känns som att den andra verkligheten som är Guds verklighet, den är väldigt otydlig just nu. Du skulle behöva ny tro in i ditt liv. Det är så lätt att man blir cynisk. Ja, men det stämde nog inte. Gud vill nog inget speciellt med mig. Han håller nog inte vad han lovar. Jag tror att Gud vill ge tro in i ditt liv. Om du behöver mer tro in i ditt liv, så bara lyft din hand just nu och säg till Gud, fyll på igen. Gör med mig vad du gjorde med Maria. Bekräfta mig, fyll mig. Skapa tillit i mitt liv. Låt mig inte bli cynisk och hård, utan låt mig vara mjuk inför dig, Gud. Bara lyft din hand rakt upp just nu. Herre Jesus, du ser alla de som har lyft sin hand. Den som lyfter sin hand får säga, Jesus, kom in i mitt liv. Fyll den personen med din närvaro. Du ser alla de just nu som lyfter sin hand i ett uttryck för att man vill ha tro in i sitt liv. Tro på att du kan göra det jag inte förmår. Det som ingen annan kan skapa än du. Jag ber just nu, kom en nytt mod och ny tro. Tack för att vi är människor som får leva med ena foten i den här verkligheten, men med andra foten stå i din verklighet. Att vi får ana något vi inte kan se med våra fysiska ögon. Att vi tror att du är den som kan bota från sjukdomar. Att du är den som kan hela det som är trasigt. Att du kan göra det som är nytt. Precis som i den här kvinnan Eva jag berättade om, så kan du göra det i våra liv. Idag kommer din tro och din närvaro. Jag ber så i Jesu namn. Amen.